Apple har startat en blogg. 2017 i kalendern och det är en nyhet att Apple startar en blogg. Och det är det ju inte för att de startar en blogg utan det är för det den handlar om. Den heter Apple Machine Learning Journal och den handlar om Apples AI-forskning. Alltså forskning runt artificiell intelligens och maskinlärning. Och det här är nytt för att Apple har länge varit ganska öppna med sitt utvecklingsarbete. Man är aktiv i open source-communityt. Men när det gäller forskningen, alltså steget över kan man väl säga, så har de varit oerhört slutna. I synnerhet om man jämför med Facebook som till och med har satt ett namn på sin AI-forskning, FAIR, Facebook AI Research. Microsoft har varit jätteaktiva och öppna med sitt forskningsarbete. Google har väl varit företrädarna med research-blogg och till och med det här företaget under X som heter Deep Mind som ska man säga, arbetar med tillämpad forskning. Så att alla har varit långt framme här och alla har arbetat tillsammans, åtminstone synligt, utom Apple. Och det vill man nu råda bot på, antagligen för att man tycker att man förtjänar mer uppmärksamhet runt sin forskning, för att man vill attrahera bättre forskare till en, för att man vill ta plats på den här arenan. Och Apple har ett ganska dåligt rykte när det gäller AI dessutom, så det är väl också ett skäl. Det vi ser av AI i Apple, det är ju Siri som inte är speciellt bra om man jämför med många av de andra röstigenkänningsprylarna som Microsoft Cortana eller Google Assistant. Vi har ansiktsigenkänningen som vi kan stöta på i Photos som jag vill påstå ligger långt efter vad Google Photos kan göra och så. Och mycket av det har att göra med Apples integritetsprinciper, alltså hur man inte vill att mitt data ska kunna användas för att förbättra någon annans upplevelse. Man sandboxar ganska hårt varje användares data. Och det har nog hämmat en lite grann när det gäller utvecklingen runt AI-området. Och då kanske man försöker kompensera lite grann här nu genom att kliva ut och öppnare delta i det här arbetet. Och det här med att utveckla tillsammans, forska tillsammans, det är någonting som är stort idag. Inte bara inom AI. Cancerforskningen till exempel har revolutionerats genom att väldigt många tidigare fristående partner som krigade mot varandra och försökte hinna först idag arbetar tillsammans istället, för att utvecklingen och forskningen går så snabbt framåt att man inser att om man försöker bedriva allting själv så kommer man att halka efter. Och det här är intressant för oss av framförallt det skälet att AI nog är den dominerande tekniken idag när det gäller påverkan på mänskligheten. Vi har bara precis börjat skrapa lite grann på ytan av vad AI kommer att göra för oss. Och jag kan ta ett exempel med Googles. Inom DeepMind så utvecklar de ju AlphaGo som var en Go-spelare. En AI som kunde spela det asiatiska spelet Go, som alltså är så oerhört mycket svårare än schack. Så att när vi hade AI som vann i schack för många år sedan, så trodde man att Go skulle AI kunna besegra mästarna först om 10 år. Man pratade till och med 2035 i början. Och det hände alltså redan förra året. Och nu 2017 här i våras så besegrade man den absoluta mästaren i Go. Och man besegrade honom på ett sätt så att han grät när det var över. Och det som är spännande med den AI:n det är att tidigare så har mycket av forskningen inom artificiell intelligens försökt efterlikna människans intelligens. Vi skulle försöka få maskinen att tänka lika bra som människan. Nu kan man säga att i och med AlphaGo så tänker den bättre än människan. Åtminstone annorlunda. När en proffsspelare går och tittar på hur AlphaGo spelade så säger man att så där kan man inte spela. Men det kunde man om man vann. Så de tänker helt nya banor. Och ditt uppdrag idag det är helt enkelt att fundera över vad kommer att hända med din profession den dagen det finns maskiner som tänker bättre än vad du gör.